Follow fire, Mike. Tjena, tjena. Välkommen till Fire Mike testar. Idag tänkte jag faktiskt testa en sån här. Den här glassen. Ben & Jerry Pace Pop eller Peace Pop eller vad fan det heter. Se hur den smakar. Här ska vi se. Ta sig in någonstans. Se hur han ser ut. Ser rätt trevligt ut faktiskt. Och Peace, för det är ju faktiskt ett Peace-märke på den. Eller så kanske det ska vara Peace-märket. De hade extra pris nu på Citygross. 10 spänn. Någon choklad, stracciatella och någon kolagra i mitten. Utan slåga. Men kolan ligger precis som det märket. Så. Lite åt nougat-hållet. Jag vet inte om det står nu på den. Nej. Står ingenting på det i alla fall. Den får lätt 10 av 10 i alla fall. Den var riktigt... Oj, oj, oj. Sättet jag tror. Den har en god smak på chokladen och den här krämen invändigt. Så att... 10 rätt. Har det gått så länge. Glöm inte att följa mig in. Och där var en som tittade framme. Ha! Emma tittade fram. Bu på dig. Har det gått så länge. Tjingeling.